Då kommer jag tillbaka typ och sen så kör man fortsätter man. Så jobbar man sig fram. Jag tror jag har. Jag kanske inte har alla telefoner plus. En instruktionsfilm så här gör man. How to make a hit song. Vad du för telefon här? För två? Är inte sån här du har? Nej. Robban, har du fått en ny telefon? Jag har två. Du har två? Vad fan har du två? Jag vet inte. Det här kommer inte att ringa från det. Du förtjänar, men här kommer det. Okej, det är de tre vi har snackat om. Ja. Sen då? Surreal Mind är rätt cool. Vad är den? Surreal Mind. Den har jag aldrig fått. Jo, det har du. Har jag? Ja. Hej, jag får inte sitta i den stolen idag. Vad säger du om det? Nej, det känns lite fel. Bingan har blivit Karola också. Sing samt. Åh, jävlar! Fan, vad det är. Måste jag ha Karola-fläkten och sjunga en melodi. Fan. Ja. Modo it. I alla fall, det är exakt sån liksom känsla då. Men jag tror det kan vara ganska coolt att göra något. Och så såg jag ett skinande ljusblått sken av Barcelona. Det är bra. Och så lägger man bara in den där mellan Kombon. Förutom i den här... Förutom åttan så blir det... When you cry out my name for me, who can lift your hand? Ja, exakt. Det är där det bara ligger liksom en liten... Det ska ju vara någon minibygg liksom. Allt är nog något som ligger i någon backing track. Egentligen borde det vara typ tyst där. Det blir konstigt när det blir liksom bara... Ja, det känns tveksamt. Ja, det blir... Limpa drömmen där, då. Jag tycker den är snygg. Om man kör...